Hej och hjärtligt välkomna alla. Vi befinner oss i Kumla och den mycket vackra zoologiska trädgården. En av det finaste jag har sett på mycket länge. Och ett enormt växthus man kan gå in i. Det känns nästan som man är i Hyde Park och besöker Queen Victorias Glass Garden. Här har vi apelsiner av olika storlekar. Dessa är väldigt små och extremt syrliga. Men vi har även örter. Jag har hittat timjan, åbrod, malört. Kummin, koriander, salvia som är så mycket. Så här har vi en uppsjö olika saker. En uppsjö varianter på verkligheten. Men man märker tydligare än någonsin att verkligheten är väldigt, väldigt olik, disparat, distinkt. Och olikheter är det som kännetecknar verkligheten och inte regelbundenheten. Och här är en bra minnesregel att hålla i huvudet, att till och med linjer inte är raka. Jag har ju tidigare nämnt fraktaler, de visar att linjerna till och med i fantasin är knaggliga, ojämna. Så var kommer då den här idén från rakhet? Faktum är att det är någonting som jag har funderat på sista 1-2 åren. Hur kan det komma sig att jag ändå har en så tydlig uppfattning om rakhet och streck som går i huvudet och mäter upp mitt vardagsrum, Sverige, universum, och jag ser de här raka linjerna var som helst. Eller åtminstone jag trodde att jag såg dem. Nu när jag har börjat förstå tack vare den gode forskaren och författaren Ian McGilchrist att det i själva verket inte handlar om en upplevd rakhet, utan det är ett maktövertagande från vänster hjärnhalva. Som när jag föreställer mig eller tittar så är rakheten en ren fantasi. Och det är det han försöker förklara i sin bok från 2009. The Master and His Emissary. Att härskaren i sin godmodighet och sin förtrogenhet med omgivningen valde att låta rådgivaren fritt sköta allting. Men att rådgivaren sedermera tog över, tog häraväldet, trots att det inte var hans riktiga position. Och när jag tänker rak linje så kan jag inte tänka att vänster hjärnhalva säger yes, finns en möjlighet att tänka det. Det är bara ett snabbt svar. Och jag märker nu att svaret kommer för snabbt. Det är en censur på verkligheten. Rak linje är bara ett uttryck. Och faktum är att raka linjer inte finns i andra kulturer än som uttryck. Åtminstone inte ursprungligt. Det är en fantasi från början till slut. Men det är viktigt att förstå att det är en fantasi vi inte kan föreställa oss. Det är bara en term. Och här har vi i ett nötskal den viktiga skillnaden som McGilchrist målar upp om arbetsområdena från vänster och höger hjärnhalva. Och det är den vänstra hjärnhalvan som skapar fantasin om rakhet. För det är nämligen fantasier vänster hjärnhalva skapar. Det är dess arbetsuppgift. Och
Och för att kunna måla in och ringa in lite grann vad är vänster hjärnhalva, så har jag fångat följande termer ifrån McGilchrists egen bok. Och det är saker som exakthet, kontroll, att något är specifikt, att göra explicit, tydliggöra, lägga fram, förklara, kartlägga, avtäcka. Alla det är egenskaper som man kan ringa in från den vänstra hjärnhalvan. Den ägnar sig också tydlighet. Och jag har tidigare nämnt att en bra idé kring att förstå den är fågeln. Fågeln behöver en bredare holistisk verklighetsuppfattning. Men den är också beroende av en ren fantasi. Och det är distinktioner. Och fantasin hjälper den att finna en mask så den kan urskilja den från omgivningen genom att skapa fantastiska raka linjer. Nu kanske det är så att fågeln inte skapar eller har uttryck för rak linje, men det den skapar tillhör inte denna jord, inte verkligheten. Men den har nytta av. Den högra hjärnhalvan motsvarar det som är runt omkring i fågelns liv. Någonting som fågeln ofta lägger vänster öga till att se, hålla uppmärksamheten, veta var den är någonstans i världen och vara i vara tillsammans med världen, vara i världen. Den högra hjärnhalvan är därmed otydlig. Den har inte fantasin av raka linjer eller distinktion. Och den släpper alltid kontrollen. Det är därför vänster hjärnhalva kunnat ta över. Höger hjärnhalva är den enda hjärnhalvan som har ordentlig kontakt med kroppen. Men på två områden så verkar det vara nära nog exklusivt höger hjärnhalvas område. Och det är saker som rum och tid. Det är enbart höger hjärnhalva som kan förstå rum och tid. Nu förstår ni varför vänster hjärnhalva blockerar. Och den blockerar faktiskt bokstavligen. I corpus callosum, som är överföringsområdet mellan hjärnhalvorna, blockerar signalerna från höger hjärnhalva. Det är ett del i arbetssystemet i överföring mellan de två hjärnhalvorna. Och den måste så verka. Men vad som händer är att det är en överdriven blockering. Det är graden av blockering. Så istället för att uppleva världen så blir det ett stopp. Vänster hjärnhalva säger nej. Det finns en rak linje där. Och det här är analogt med fågeln som därmed kan urskilja fröet och överleva. Och för oss så har vänster hjärnhalvan mycket tydlig koppling till görande. Använda något för. Kunna stoppa det i munnen. Eller kunna hitta redskap för att finna saker att stoppa i munnen. Eller odla som man gör här i den här trädgården. Vänster hjärnhalva använder begreppen. Använder objekten. Antingen bokstavligen. Men lika fullt mentalt. Det är olika arbetsredskap. Och den klassiska logiken är ett tydligt exempel på det här vänsterhjärnarbetet. Där man staplar olika delar och får den
så kallade stenlogiken. Edward de Bono kallar den. En annan tydlig tendens är det man skulle kunna kalla för explicit. Och det är att vänster hjärnhalva avtäcker. Och avtäckande ska tas med nypa salt. Men tänk er återigen fågeln som finner fröet. Den måste göra distinkta urskiljanden som inte tillhör verkligheten i allmänhet. Och till det tar den hjälp av saker som inte finns i världen. Representationer, fasta saker, oomkullrunkliga saker. Ett slags hjälplinjer till verkligheten. Ett slags diagram. Eller varför inte tänker Cartesius XYZ ett hjälpmedel, ej att förväxla med verkligheten själv, men väldigt användbart för våra syften, våra göranden. Vänster hjärnhalva frågar alltid göra för vad, varför. Till vad har jag nyttan i detta? Jag frågar efter nyttan. Handen är noga kopplad till vänster hjärnhalva, speciellt höger hand. Den greppar. Och det här är helt analogt med att greppa ett verktyg. Greppa någonting. Fånga ett djur. Ta tag i verktyget. Ordna saker. Medans höger hjärnhalva tar in alltihopa. Och det är inte ett agerande här. Inte en kontroll på samma sätt. Utan världen kommer till en snarare. Eller jag är med den. Jag gör ju ingenting med det jag har runt omkring mig, utan jag är i det. Jag är ett med det. Samma som fågeln flyger omkring, så upplever den världen runt omkring. Det är en slags samstämmighet. Och här kanske ni bättre kan förstå att vara explicit avtäckande inte är kopplat till verkligheten alls. Det är inte så att vi gräver oss djupare ner i verkligheten och avslöjar saker i den. Utan vi ska tänka snarare på att det är ett representationssätt. Och det implicita är det verkliga. Det direkt passivt upplevda. Det som är där. Det som faktiskt finns. Det finns en enorm kvalitetsskillnad mellan de här som vi alla kan finna om vi anstränger oss och tar tid. Men vi kan märka att det är en kvalitetsskillnad på vänster hjärnhalvas representation av världen. Den är mer schematisk, men den saknar också djup. Den är alltid samma på något sätt, förutsägbar. Förståelig, begriplig, begriplig, greppbar. Vi kan mäta, ta in, analysera och så vidare. Men den saknar substans, den ger oss hunger. För det är bara ett verktyg. För att verkligen njuta av maten som man sen finner med vänster hjärnhalva, så krävs höger för att kunna ta in mat, njuta den, omvandla den, leva av den, njuta av den. Allt det här fylliga verklighetssubstansen, om man säger så. Känslan av verklighet är det ni kan finna hos er själva när ni är i höger hjärnhalva. Tillfredsställelse, glädje, energi.
Medans vänster hjärnhalva inte har de här egenskaperna. För att det är representationen och ska så förbli. Men nu förstår ni kanske också att höger hjärnhalva måste komma först på ett sätt. Måste vara den som dominerar. För det är bara den som har kontakt med den djupa verkligheten. Och detta för att den är mångtydig. Den är flertydig. Den är mångfacetterad. Den är rikedomen i tillvaron. Och rikedom i tillvaron är verklighet. Det är njutning, det är uppskattning, det är liv. Lust. Och utan verkligheten så uppstår en tomhet. Vi har bara representationerna och allt är samma. Allt är för perfekt. Och den här perfektionen och samma, det är helt enkelt skapat av vänster hjärnhalva självt. Det är en slags loop. För den loopar hela tiden. Den tar inte material utifrån, utan den har som bevis insidans redan klara definitioner, beskrivningar. Och ni kan ju höra här varför den inte är grundad i världen. Den står inte stadigt med bena i jorden. Vänster hjärnhalva är mångt och mycket den platonska idévärlden. Den som var så frustrerande för grekerna själva. Som inte gav den här sköna, djupa känslan av verklighet. Och McGilchrist beskriver personer som saknar kontakt med höger hjärnhalva. De uttrycker ofta att de känner inte av kroppen. De känner inte dofterna, färgerna, djupet i tillvaron. Den är platt. Intetsägande fadd. En känd poet, Dryden, skrev att för att känna någonting så var han tvungen att göra hål på huden med en kniv. För smärta var bättre än att inte känna någonting alls. Det här poemet beskriver så bra vad vänster hjärnhalva är. Det är en pur representation och det är en tomhet. Och när den tar kontrollen så blir det en tomhet i hela upplevelsen. Och till och med smärta blir då bättre än ingenting alls. Här. Ja, alltså det här tror jag är ett bra tillfälle att göra lite mer interaktivt, för jag själv spanar ju på vad det här betyder. Så jag drar med Kalle här för att hjälpa till lite grann. Jag tror i den här leken så är det enklare för mig också att förstå. Men ger det här några associationer? Ja, alltså... Associera fritt. Alltså så här, för det är absolut det med explicit vänster, alltså det är ju typiskt för svenska universitet att man vill ha det monosemiska som vi har påpekat, att man vill ha det explicit, det implicita är något dåligt som man vill, absolut så att vänster hjärnhalva styr definitivt vid svenska universitet, i alla fall inom humaniora. Jo, att man vill ha kontroll, man kodläcker på olika sätt. Så till exempel nytestamentet eller handskrifter, man vill kodlägga, ta bort alla otydligheter, man vill ha kontroll, manisk kontroll, känsla. Och man känner att de vill ha sån här manisk kontroll över de här olika fragmenten, handskrifterna som finns där. Att man vill, så att säga, liksom Linné, kodlägga, man vill inte lämna några blottor. Otydligheter, ja.
Nämn gärna det här exemplet som du ofta nämner om Jesus och tiggaren. Ja, just den här, vad heter det, spetalska mannen som han, som Jesus. Jesus mötte en spetalsk man, och vi kan läsa till exempel i Bibeln 1917 att Jesus kände medlidande med den här mannen. Men i Bibeln 2000 så står det att han kände att han blev arg på den spetalska mannen. Orsaken till den här skillnaden är att Bibeln 2000 följer en enda viktig handskrift som finns i Cambridge, som säger att han blev arg på den spetalska mannen. Och så Bibeln 2000 har följt det här handskriften, medan alla andra säger att han kände medlidande. Och forskare är delade. De vet inte vilken är den rätta läsorten. Den rätta, ja. Och nu har jag skrivit färdigt en artikel som ska presentera vid ett seminarium i Uppsala så under hösten. Och där jag argumenterar att man ska lösa det problemet genom att lägga snedstreck. Så låter vi läsaren välja fritt. För vi ska inte tänka oss om nu... Låt oss säga att Gud är författare till den här texten, att han med järnhand styr och kontrollerar texterna som en vänsterhjärnad svensk forskare gör. Utan att det finns dubbeltydigheter. Vi får helt enkelt acceptera att tillvaron är inte monosemisk. Nej, och det är lite grann budskapet från Mark Gilchrist, att det blir overkligt då. Det blir någonting som inte finns. För vänster hjärnhalva sysslar ju just det, och det är dens arbetsuppgift. Notera här, jag vill verkligen betona att vänster hjärnhalva sunt fungerande skapar fantasier, overklighetsgrejer. De ska vara overkliga, de upplevs som overkliga, för de är overkliga. Och det är det här att det är en funktion den sysslar med. För att, skulle man tillägga. För att. Och det verkar som de här forskarna har förvirrat de två sakerna. Så att de lägger in ett för att när det i själva verket ska upplevas bara. Och verkligheten är mångfacetterad. Om nu Bibeln är kommet från Gud eller indirekt eller direkt är Guds ord, så är den, om den är verklig, mångfacetterad. Men den blir då overklig om den har bara en betydelse. Och den upplevelsen har vi alla. Det här är också en intressant grej från McGilchrist. Och han har ju så mycket undersökningar, 2500. Och det är naturligtvis en plåga för mig att försöka ta till mig allt detta. Men en är att oavsett om du är vänster eller högerhjärnhalve dominerad, spelar ingen roll. Men har du perfekta beskrivningar så är det overkligt för dig. Det kan inte vara annat. Och det har man i många stora undersökningar upptäckt. Och det är för att verkligheten inte är självbekräftande. Det är inte vänster hjärnhalva som är på tomgång och bara är som egen bestämmare av vad som är korrekt. Så fungerar inte verkligheten, och inte höger hjärnhalva. Höger hjärnhalva tas som korrekt vad som är i världen. Och då är ingenting 100% korrekt. Eller ytterst få saker. Och det är här en grej som jag lite grann börjar upptäcka. Att det finns en tendens hos mig och hos alla andra säkerligen. Att ibland är jag för tvärsäker. Och nu börjar det ringa lite små klockor. Jag ska inte säga att det är varningssignaler, så tydligt är det inte. Men någon klocka ringer numera i bakhuvudet när jag tänker någonting. Och det är så självklart att jag kan, så att säga, sätta en miljon på det. Och jag börjar nu märka att det är den vänstra hjärnhalvan. Och den är dessutom så lurig. Några dagar senare så kan det vara precis tvärtom. Är typiskt. Då är den här delen hos mig själv totalt övertygad om att det är tvärtom. Det här är vänster hjärnhalva. Och det här är ju problemet med reversering som vi har diskuterat hos Derrida. Och i logiken då, att det övergår alltid till sin motsats.
där idag är ju en mästare på att ta fram de här motsatsvändningarna. Där man genom att trycka ner någonting i texten tar fram det. Det blir liksom ännu starkare. Prata inte om trollen eller någonting i den stilen. Och det gör de här ännu verkligare. Vill man verkligen skrämma ett barn, så ska man prata om något och inte tala om vad det är för någonting. Prova att gå ut i mörkret och inte veta vad det är. Det är det skrämmande. Men när du vet vad det är, till och med om du visste att det var ett spöke, blir det inte lika obehagligt. Jag har ett minne här när jag var i... Jag växte upp väldigt mycket med Svenska kyrkan. Alingsås är dominerat av Svenska kyrkan. De hade hand om alla scoutrörelser och sånt där. Då. Och något tillfälle så var vi ute i något som heter Saxebäcken. Som var en scoutgård för Svenska kyrkan. Och ja, han måste ha varit adjunkt eller någonting. Han var inte präst. Som heter Åke Persson, berättar en historia. Och den var just så här... högermässig. Den talade inte om riktigt vad som var kusligt i historien. Jag kommer inte ihåg detaljerna, men det var någonting med att en mur förändrades och den flyttade stenar. Och man talade inte om något spöke, något troll, någon älva eller något monster, utan det var otydligt mystiskt. Jag kan lova er, vi barn har aldrig varit så fruktansvärt rädda som efter den här historien. Och vi hade berättat många spökhistorier. Vi hade ledare som fyllde oss med spökhistorier om gastar. Men det hade inte alls samma verkan som den här otydliga, diffusa historien. Och varför blev vi så skrämda? Var det för att den här Åke Persson själv uttalade med en känsla av verklighet? Ja, det var det säkerligen. Det var säkerligen en del. Men det var också hur han sa det. Så obestämt. Och det här känner vi alla igen som verkligheten. Och då förstod vi att det var verkligt. Och det här har stora likheter med ett samtal jag haft med en utredare på polisen som berättade för mig att efter ungefär 10 år så lärde han sig direkt nära nog höra skillnaden mellan tjuvarnas eller de kriminellas äkta historia, sanna sakerna och de oäkta. I de äkta historierna så var det otydligheter, det var motsägelsefullheter. Jag åkte till jobbet och jag passade på att bada, sådana saker. Motsägelsefullheter, felaktigheter. Äkta historier har alltid de här tendenserna för att de är äkta. Men när han stöter på en perfekt historia utan motsägelser, utan felaktigheter. Och där personen uttalar sakerna med öppna ögon och en blick rakt på utan att vika. Vi viker alltid med blicken när vi pratar med folk. Men den här icke-vikande blicken, som bland annat, här är ett bra exempel, Clinton hade när han berättade att I haven't slept with Monica Lewinsky. Tittade rakt i ögonen. Han vek inte med blicken en sekund. Hans historia hade inte hål. Men däremot en äkta kriminell, om det finns sådana, har fantastiska historier. De är alltid perfekta. Och du blir snart duktig när du jobbar som kriminell, om man kan säga så. Det är ju egentligen ett yrke då. På att presentera de här perfekta historierna. Och de lurar alla. Utom utredarna, som är omedvetet, implicit, intuitivt, lärt sig i varierande skala, alla är inte lika duktiga, men känna igen den här perfektionen, bristen
på motsägelsefullhet som präglar alla vettiga historier om verkligheten. Ibland kan de till och med vara kronologiskt korrekta. På ett sätt som är väldigt overkligt. Ett sätt som vi aldrig berättar historier på egentligen. Man går liksom i klockföljd. Klockan 10:10, klockan 1:30 och så vidare. Och de redogör händelserna från det vore en tredje person. De har sett alltihopa. Precis på det sättet som den kriminelle förväntar sig. En lyssnande eller frågande polisutredare, fru eller kollega vill ha det skrivet. Och det här går ju naturligtvis stick i stäv vad vi normalvis uppfattar som sanning. Vi säger att en herre som, jag ska dra till värsta möjliga exempel, som Trump har fel för att hans historia har luckor. Han säger sig motsägelsefulla saker, vansinnigheter. Precis de dragen man hittar hos en människa som talar sanning eller som är någorlunda ärlig. Någorlunda säger jag, för att det är alltid en gradskala. Medans en politiker som perfekt uttalar allting och inte har motsägelsefullhet och faktiskt vet vad man inte ska säga, han klassar vi som bra. Och då hör vi att väljare och polisutredare inte riktigt har samma kriterier. Eller inte samma intuition. Naturligtvis är det svårare att bedöma om man inte träffar personen. Det är väldigt mycket svårare. Det kräver mycket mer av en att bedöma på håll. Men jag tror att det är en av orsakerna att man kräver i många länder. Implicit, indirekt, intuitivt att få träffa politiker. I England knackar politiker dörr. Många svenskar tycker att det är gammalmodigt när man kan se dem på TV. Jag vet inte. Det är inte säkert att det är så. Väldigt gammalmodigt. Och jag känner just nu så här i ett initialskede och försöka förstå igen med Gilchrist att det på något sätt är lättare att ringa in vänster först. För den innehåller väldigt mycket av det som jag tycker om och är bra. Vi är vänsterdominerade och vi kommer till en början och föredrar den vänstra domänen och dess egenskaper. Och notera, vi ska inte göra oss av med vänsterhjärnan. Det är inte så att de här positiva grejerna försvinner ut genom fönstret när vi försöker ordna upp relationen mellan vänster och höger hjärnhalva. Faktum är att vänster hjärnhalva kommer fungera mycket bättre. Kommer vara mycket större benägen att utföra sina uppdrag om den har kontakt med höger hjärnhalvans verklighet. För kom ihåg fågeln. Fågeln måste ju veta var den är för att hitta fröna. Och skulle nu fågeln plocka bort omvärlden, verkligheten, expansionen, skulle den kanske hitta färre frön, färre maskar, falla för en rovfågel eller en ormvråk eller en hök eller något annat. Och så är koltrastens saga all. Men det som verkligt är idag, det är ungefär vad vänsterhjärnan producerar. Och vi har ju så att säga angripit det här från två håll. Det här är det nya hållet, från insidan lite grann. Men innan har vi talat om att världen inte är som vänsterhjärnhalva. Den är bestående av fraktaler. Saker och ting är inte lokaliserade. Vi har kaosteorin också. Visar att verkligheten inte är som vänsterhjärnhalva. Och därför har ju de här kommit fram, de här sakerna. För att en vänsterhjärnhalvekonstruktion som klassiska fysiken har ju varit angreppspunkten. Men nu ändrar vi lite grann, eller vi utökar. Att nu kan vi också se det i termer av vänster och höger. Och då får vi ytterligare en hjälpmedel som kan vara väl så värdefullt. För Ian McGilchrist, även om det är omfattande hans verk,
Åh, vad omfattande det är. Det är många sidor. Så vägleder han försiktigt in en att förstå deras olika arbetssätt. Och utan att, ja, han skulle kunna skrivit boken mycket kortare, men då hade vi hela tiden riskerat att hamna fel. Och det här är lite grann verkligheten. Det går inte med en kort bok. Så tänker vänster. Ge mig en resumé om världen. Det där är vänster i ett nötskal. Att verkligheten har några tydliga linjer som man snabbt kan greppa och förstå. Det är fröet. Jag flyger ner, plockar fröet, tar det med näbben, iväg. Snabbt och lätt. Ska gå på ett kick. Det där är typiskt vänster. Och sån är inte verkligheten. Och även om vi får mat i magen så tappar vi någonting på vägen där om vi låter det leda oss och bestämma hela verkligheten. För då får vi en verklighet som är självbekräftande, identisk och samma. Och den blir bara fattigare och fattigare. Och här ser ju McGillicuddy sin utveckling sedan 1700-talet. Nämligen uppkomsten av en fruktansvärd sjukdom. Och vilken är denna sjukdom? Schizofreni. Schizofreni. Schizofreni når västvärlden första gången cirka 1770. Den har aldrig tidigare funnits. Och den är idag dominerande på psykinrättningarna. Och det verkar som att schizofreni är en överdrivet aktiv vänsterhjärnhalva. Där allting blir lika för den drabbade. Hela världen blir likartad. Hela världen blir förklarad. Och den tappar därmed kontakten med verkligheten. Den glider ut i dessa representationer och fantasier. Och väldigt, väldigt tydligt så tappar den kroppslig kontakt. Känner inte smärta ens en gång om schizofrenin är allvarlig. Eller känner för överdriven smärta. Kan det också vara. Smärta av lätt beröring. Det här visar att systemet är ur balans. Och för den schizofrene så slutar det ofta i psykoser. Och psykoser är ingenting som kommer från yttervärlden, utan det är det självbekräftande systemet som återrepeterar. Det här är ganska likt hur den perfekta matematiken skapas. När vi får tal som inte är hypotetiska, inte är konstruerade, aldrig uttänkta, men som ändå är verkliga. Sådana spöklika produkter ger schizofrenin. Och därmed kan man säga att Bishop från konstruktiv grammatik, matematik, kanske inte var ute och cykla. Även om det var ett ganska hårt angrepp kallat den dåvarande matematiken, som också är den nuvarande, var just drabbad av schizofreni. Och det är ju sådana här saker som gör McGillquist lättare att förstå. Vi kan sätta fingret på det, vi kan koppla det till någonting vi har noterat. Det här är naturligtvis en utveckling på gott och ont också, vill han hävda. Inte för att han säger att det är korrekt att vi har schizofrena, men det är omöjligt att undvika med den här vänsterhjärnvridningen vi har idag. Och det går fortare och fortare i självklarhetens, ska jag säga, svängningar. Och det blir färre och färre som är kvar i höger hjärnhalva. Men vill du vara i världen och ha nytta av den och njuta av den, så är höger hjärnhalva den som bör vara dominerande. För då får vi också den här balansen mellan gott och ont och ljust och mörkt. Och allt det här som är balans. Vi får inte bara ena sidan. Vi står inte bara på ett ben. Vi har inte bara bärande delar i kroppen, utan vi har också saker som expanderar. Och det här är verklighetens inbyggda dubbla natur. Dubbel
och ändå en. Vilket är så svårt för vänster hjärnhalva att hantera. Så att det blir syntax error. Och den blir synnerligen irriterad på de här dubbeltydigheterna. Tydligt exempel på vänster hjärnhalva. Det är den som ryter i. Kan du inte specificera dig? Trots att ingen missförstånd råder så vill den ha specifikation. Och även om det är en rolig tendens i vår samtid, det är väl den här folkrörelsen mot särskrivning, så kan det övergå i vänsterhjärnefanatism. Där man attackerar särskrivning och låtsas inte förstå vad är det människan har skrivit på skylten. Det står tvättstuga istället för tvättstuga. Det är ändå begripligt. Man får vara väldigt vänster i hjärna för att inte förstå sådana uttalanden. Och det här är en gradskillnad. Det är inte alltid så lätt att säga att det där är enbart vänster eller det där är enbart höger. Men jag tror som i början är det bra att överdriva. Vara vänstermässig, överdrivet schematisk. För vad som händer med tiden när vi praktiserar, det mjukas upp. Som i alla vetenskaper i början är det för hårt. Det är för överdrivet. Och det är också den här vänster- och högerhjärneforskningen själv tydligt exempel på. Från början med Sperry så var det tydliga uppdelningar mellan höger och vänster. Och man gav ofta helt fel arbetsområden. Och man sa att det bokstavligen var delar av verkligheten och inte så mycket funktion. Och en funktion och ett arbetssätt som kan vara lite svårt att ringa in lätt. Det här är mer en fingerkänsla och den växer med tiden. Och det här är ju just det som McGilchrist har ägnat sig åt. Han har en intuitiv uppfattning och han skriver att han var tvungen under den här 20-årsperioden att överföra det till vänstra hjärnhalvans område. För det är där, ur den synvinkel vi läser boken. Det var en process som var under stunden väldigt påfrestande för honom själv. Det var liksom överföra det som var högerhjärna till vänsterhjärna. Men som ett pedagogiskt instrument så var det nödvändigt. Annars hade det varit McGilchrist själv som hade suttit inne med sanningen och ingen annan hade kunnat få den till livs. Så den här plågan har utsatt sig för är vi naturligtvis väldigt tacksamma för. Och jag kan ju bara nämna att det glädjer mig extra mycket att Jan Eiskens från Antwerpen har varit i kontakt med Ian McGilchrist. Och det återstår för mig fortfarande att få reda på hur utmynnade det här samtalet och förhoppningsvis så kan min oändliga nyfikenhet stillas ikväll. Annars så blir det kanske en sömnlös natt vid det tillfälle vi kan talas vid. Men jag tackar så hemskt mycket för dagens genomgång 540. Och jag tackar Kalle för att vara bollplank här. Det gav lite mer kött på benen. Och over and out ifrån Kumla fina trädgårdar. Tack.